Hejsan, då är ni här och ni har fått ladda om väldigt snabbt och komma hit till Eskilstuna. Hur känns det så att säga? Jag tycker det känns superduper bra. Det är så sjukt kul att vara här i Eskilstuna och göra det en gång till. Ja, det känns svinkul. Det känns revansch för mig. Så att... Om ni inte hade hamnat andra chansen, vad hade ni gjort då? Då hade vi... Det hade varit final då. Ja, då hade ni laddat för finalen. Precis. Nej, men jag vet inte vad vi hade gjort annars. Alltså, det hade vi väl... Ja. Varit glada för, ja precis, ja. Skrivit nytt. Ja. Jag vet att för drängarna var det problem att de fick avboka spelningar och sådär, så att sånt kan ju hända, ja, tänka, just när man har det här upplägget. Hur tänker ni liksom med konkurrensen här och med duell och det? Ja, men konkurrensen är ju jättetuff, det känns som att andra chansen i år är något utöver det vanliga. Fantastiska låtar, fantastiska artister, så att jag tror alla känner av en stor konkurrens. Men samtidigt så känns det väldigt kul. Jag sa det innan att det känns så tryggt på ett sätt att vara med Anis, för jag tycker han är världens godaste kille. Och det är så mycket skönare att tävla mot någon man ändå gillar. Mm. För är det någon man så här, har lite svårt för, då är det så svårt att, om oavsett hur resultatet går, att unna den andra liksom, att det går bra. Men vi går in med det fullhjärtat och kommer köra vår grej och är sjukt taggade på att köpa. Det var fint svar, så kan man också tänka. Ja. Jag kanske inte skulle tänka så. Men det var fint sagt. Alla är ju tävlingsinriktade och man måste ju alltid försöka se det som om man ska vinna. Mm. Men jag tycker den här duellen är rätt skön just eftersom att det är så himla olika genrer. Mm. Så det blir inte riktigt någon kamp om vem som är bäst. För man kan inte tävla i så här typ av olika genrer, utan det blir mer någon slags vad folk vill ha för underhållning på i finalen. Mm. Liksom. Och det kan ju gå hur som helst. Alltså jag menar, Anis har ju en super liksom upptempo och sådär bra låt som passar säkert väldigt bra en lördagkväll i Mello. Men å andra sidan så finns det ju mycket av det redan i finalen. Och där kan vi ju definitivt ha en fördel. Mm. Att man är lite, men att man skulle vilja säga någonting annat. Vi som är här och bevakar Melodifestivalen, vi har ju sett lite skillnader och saker som inte ändras i Mello genom åren. Tänker du, var ju med för några år sedan förut, vad tycker du har hänt för skillnad? Liksom? Gud, jag vet inte, alltså... jag skulle väl säga typ att det är ju en väldigt bred typ av artister som är med nu för tiden. Och det har väl blivit mer och mer en popfestival liksom, där inte bara liksom, så här, schlagerartister är med. Sen i år framförallt så är det ju mycket fokus på låtskrivarna. Och det är ju kul att det verkligen är en tävling om låten. Jag tycker också att man lyfter upp det. Ja. Och det är fantastiskt för de gör ju ett, jag också då som är låtskrivare faktiskt. Vi gör ju ett otroligt jobb. Det är ju de som gör låtarna liksom. Och det är fett att det är mycket fokus på det. Och det finns ju också på något sätt en väldigt viktig annan vinkel därifrån. Från själva låtskrivarhantverket som jag tror är minst lika intressant som att bara se ett nummer. Det finns ju en historia till varje låt. Så att jag gillar också det väldigt mycket att man lyfter det. Man har dragit mycket parallell med ert bidrag till Lady Gaga och förstår det där. Inte. Förstår inte det. Det finns ju absolut kopplingar, såklart. Och jag ser det bara som världens största komplimang. För att, jag menar, herregud. Om det var någon låt som var låten förra sommaren så var det ju den låten. Och det är just för att det är sådär äkta och ärligt och nära. Och det är det vi vill att det här ska vara. Fast med våran tappning. Såklart. Precis, för att de är ju rätt olika rent liksom melodiskt och hur de är uppbyggda. Men däremot så är ju verkligen likheten att de är båda väldigt organiska låtar som bygger på ett budskap framförallt och sången väldigt mycket. Och det tycker jag är fett att det får ta plats. Liksom. Och som artist är det också fantastiskt att få på något sätt göra Melodifestivalen när det är så storslaget som det är här med den typen av låt. Min erfarenhet tidigare, sedan 2014 när jag stod bakom Outrigger i liksom full mundering med tvångströja och mask. Det är jättehäftigt, men då lutar man sig på en annan typ av låt. Vilket på något sätt man bara kör. Men här, varje liksom liten fis man gör kommer höras. Och det är liksom... Ja, men det är väldigt skönt. Ja, det blir väldigt naket. Och man får jobba mycket som artist. Man måste ju verkligen... Det man själv känner ska man ju kunna förmedla. Så. Det är
Men det är lite coolt att du har ju testat olika genrer här. Vilken genre blir det nästa gång du kör med? Ja, precis. Ja, men då blir det nog en salsa, tror jag. Ja. Jag försöker hitta någonting latin salsa hållet, ja, tror jag. Det blir väldigt bra. Det är bara att börja träna. Men känner du... Men oavsett hur det går, vad är planerna framåt här nu? Ja, men det är ju att vi ska ju jobba vidare och skriva mer. Vi är ju båda låtskrivare. Mm. Så att, men ni ska jobba vidare tillsammans och köra något? Eller? Alltså vi jobbar ju redan tillsammans jättemycket och har gjort det länge, så det kommer vi definitivt göra. Absolut. Men ni också framträda den här konstellationen med er? Eller? Alltså, det vet vi inte. Vi har inte kommit så långt i planeringen, utan jag jobbar som låtskrivare och har en studio och producerar mycket, så att jag hoppas på att få vara involverad och hjälpa Ellen en del, och sen får vi se liksom om det innebär mer konkreta samarbeten med oss två som sångare eller bara om vi kommer skriva låtar, för att vi har så jävla kul ihop när vi jobbar. Man ska tillvara på det som är kul, tycker jag. Oftast är det så att man fastnar med tråkiga saker. Ja, men exakt, men det är ju det som är så roligt med det här jobbet, för det finns inte så mycket som är tråkigt med det. Det är kul, så. Ja. Dumma journalistfrågor kanske. Nej då, det finns tråkigt också, det lovar jag. Men ja, men jag tror att vi alla kommer ha det ganska kul här. Ja, och vi ses ikväll på välkomstminglet också. Det gör vi definitivt. Ja. Tack så mycket. Tack.